Barbent eller strumpbyxor? Kanske lite opraktiskt, men jag säger ändå barbent. Ser det. Basker eller mössa? Just nu, absolut basker. Herriga rocken eller damiga kappan? Jag tycker herriga rocken är så cool. Så cool. Framhäva eller dölja? Alltid framhäva. Morgonmänniska eller kvällsmänniska? Nattmänniska. Alltså jag älskar mina kvällar. Precis som jag.